Ja, alltså Wokley var ju förvirrad. Du stod ju på andra grejer för att han visste inte vad du gjorde. Jag stod bakom honom, han bara skulle plyta iväg. han kollade ju inte riktigt runt sig. Han tittade ju bara ner i hålet. Du stod ju liksom och sköt, han laddade upp kroppen ungefär. Det var som att han trodde att du skulle bli rädd och hoppa ner. Så han ja. Han siktade ju inte ens på honom. Han flyger mycket där, han som skulle... Nej, de som är. Jo. Håll dem igen. Och loader på första bästa jag löper. Ja. Är det eller? Redo är han. Behöver armor. Jag har något som viktigt nu. En mosse. Jag fick fan en 301 om Wingman. Det finns ju rot här i skogen på vägen dit. Let's explore this way. Massa beans. Bina är alla ord. Vi klippte... Kom igen, ge mig en jävla armor. Spitfire. Men... Hade inte du ett bra vapen? Och den Wingman då? Antar jag. Jag kan släppa den i heavy ammo. Den är så du behöver den. Fan. Armor. Hotspot, jag förstår att det är mid turlup. Var väl... Oj. Det är det här? Det är ett lag över mig. Precis över mig. Hör de mig? Ja. Hon tror. Jag snikar som folk. Jag med. En och ett inte lite rätt. Nej, nej. Han nästan också rör. Panik, jag fuck. En är knockad. En och lite rätt, ett. Dessa luggar jag. Jag går man nu. Jag knockade två. Alla där. Den igen. Squad down. Fan vad jag är redan av. Reloading. Redan av. New kill leader. Watch for them. Reloading. Give me a sec. Recharging shields. Ja, typ bara sköt över en snubbe som åkte nästan på oss och sprang. Jag förstår inte hur den första är, den ligger inte redan lätt. Peacekeeper, R301 here. Nej, jag tar. Ingen som har väska där, där ligger. Nej, jag förstår det med två gånger fyra sikt. Vad vill du ha då? Har jag sett ansikte ändå? The champion made a poor choice. Give my shields a recharge. Fan, ingen plats. Det ligger 100 kulor, jag har inte plats för någon. I need a battery pack. Not so good for both. No, on wingman. Healing up. Nej. Eyes are open though. Oh, on three, you know. That was three. Good, yeah. Catching myself up. Longbow here. Things broken in one. Light, det är en lightning som han. Same story. Same story and every. Far ring, 45. Jag lyfter mig ta longbow nu. Jag tar den. Var det inte sniperstock också? Det låg på samma ställe. Attention, there is a new kill leader. Ja, det var jävla lag. New kill leader. Watch for them. Follow the tunnel. Ni drar. Ni lootar typ. Mikroig. Portal placed.
högtalaren är placerad. Nej, vi är odot upp, jag måste luta. Flatline here. Hemlock here. En hemlokare. Fick lite loot i alla fall. Attention, the kill leader has been eliminated. Jag har inte använt den enda gången. Baller han. Men varje gång jag ska använda så dör. Inte jag heller. Jag vet vad den lägger i flera öken. Är inte det din Q? Tror du det var din Q som gjorde gasstun? Jo, det gör han. Men jag tror ulten samma. Jag vet bara att du slänger typ saker på folk med den. Slänger typ små jävla plattor. Ja. Små tödrika typ slänger på. Haha, jag vet inte. Jag tror inte det. Jag vill testa att trycka på honom såhär. Jag för mig inte det, så har han fan skjuter. Låt som det är någon i bergen bakom. Might be something good this way. Jag måste löpa fortare. Skull piercer. Vad behöver jag? Skullpärr. Attention, there is a new kill leader. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. An insect. Devotion here. Contact. Huh? Hey, Folke. Hostile. Jag kommer att försöka flanka dem i vänster. De är inte på väg in där. Jo. Får det uppmärksamhet så tar de från vänster. Frag out. Vad gör de då? Ja, de lämnar upp, va? Åkte de upp i rep så är vi ganska rep. Ja, de åkte upp i rep. Kan inte direkt följa med dem upp där, då får vi fly. Vad gör de? De är över oss. Får vi gå runt. Du sätter gasgrejer på repet. Jag gör det. Independent variable. Sätt gaser den här. Jag ska skjuta sönder dem inte. Får de stå pika oss? Jag går inte upp där. Jag vågar inte skjuta, men han såg. Jag har en musik nästan som kommer jag dö. Spring zigzag för all del. Oh, de hoppar ner. Nej, han står över. Vilka hör? Han är ju precis vid. Hallå! Det är med två stycken här. Jag ser, jag kan inte skjuta dem. De hoppar in. Är ni knockade? Jag vet inte hur de är. Bara kastar, du har rätt. De är här, en knockade och en står här. Är ni knockade? De multar. Jag vet inte hur det är. Är det du som röker ut då? Ja, jag som röker. Reloading. Enemy taken out. Reloading. Enemy taken out. Det är hur långt jag kommer in när jag hinner. Det är deras poler någonstans. Banos. Jag är på väg runt och då blir Ludden nej, vad då är jag för långt så kommer vi ner. Ja, jag har ingen håll. Recharging shields. Ludden. Picked up our teammates banner. Rösta mig en gång. Setting a portal. Shields are recharging. Ja, oh, jag sög där alltså. Jag fattar inte att han var precis på. Fan, han gjort andra hållet där, låt han. Portal's ready. Någon åker ju för fan. Vem är det som åker? Jag tyckte jag hörde det. Oj, han är här. Han är här. Jag håller på att resa lugn en bit. Ja, jag är fast sten alltså. Jag har ju inget close. Han vevar mig. Han måste execute mig. Det är han eller den sista. Ja, den sista.
Ja, han headshot honom. Får jag gå och hämta din bärna bara? Han kommer, den är robot. Var det, då var det robot, idioten, var det uppe? Ja. De kan se på livet. Det var stora alltså. Let me at him. Reloading. Han var låg med oss. One minute. Nu kan vi hitta upp sig. Nej, där inne. Där inne? What the fuck ska han? Det är ju en massa tunnlar. Nej, vänta nu. Han kan ju inte springa ut här. Han har inte alls tunn. Han ligger i början. Han är ute. Not bad, shooter. Reloading. Lug. Good work, kill leader. Got our squad mates banner. Det är som mig direkt. Igen. Han har en 301, den är kvot. Det är säkert en internet. Det är säkert en mine internet här. Jag har alltid åkat på däng. Så ska jag göra mitt jävla inventar. Resten är med då? Ja, det är en bit på gång, men jag måste... Jag måste bara ha ett sikte också. Det är långt alltså. Ja, jag måste ju också loota liksom det. Fan är resten? Det finns ju ingen. Ja, nu kommer till en loota. Ja, där borta är den. Jag har fan inte såna skott jag behöver. Skämtar du eller jag behöver få någon? Jag såg den inte på mappen. Jo då, du hinner loot. Eller ja. Nu kommer du ringa. Jag hinner inte. Fan i helvete. Heads up. Fuck, fuck, fuck. Only two other squads left. Vad fan är resten? Den är uppe då. Den är fucking uppe då. Ta en annan rest då. Ta nästa. Ta nästa du. Ja, den är uppe på berget ju. Mm, ta nästa. Det är en till där uppe. Den har gått över gasken. Den tar vi. Han tar inte så mycket damage av gasen ändå nu. Nej, inte nu igen. Den är det ju vrångligt. Jag har ingen syring, jag kör bara med. Man lär ju inte hitta goset kanske, men... Jag vet bara för jag dog mot roboten. Jag kom på det. Jag fann inte få på det inte. Jag hade bara armen. Fan, skjuts ut. Jag hade full armen men ingen hopp. Här inne i byn lär det kanske finnas lite loot. Ja, det är orotat det. Finns pis mycket. Blå arm. Body shield here. Level 2. Det verkar olotat helt och hållet. Det ser ut. Heavy ammo here. Longbow here. Åh, ingen skriva. Lägg en spitfire here. Spitfire. De tycker, vet du. R301 here. Nästan överdrivet mycket skott nu känner jag. Långt var det? På ett sikt. Den åkte på däng med sist, det var inte bra. Jag markade en 3-0. Jag vet inte, jag vill inte köra till henne, jag vet inte vad han har. Jag har inte tänkt till henne, jag måste ha extended life, men jag kan köra med den. Jag har knappt det. Jag har bara ett level 2. Men det är 3 skott. Såna jävla, vad heter de? Arkstarfs, de är mycket bättre än vanliga granater. Såna är hur bra som helst. Stäka ihop en sån om ni hittar. Supply, setting up defense in this area. Det har jag aldrig varit. Det är en place. My desert. Det har dock ingen plats för granater. Slänger ut lite kul. Vi
Men blir de träffade av en sån, då kan de inte göra någonting. Kan inte byta vapen, inte skjuta, inte. Hela bilen blir ett fuckad. Bara rojda på. De är över oss. Enemy spotted. Phasing. De måste backa och köra. Reloading. Hoppa ner, ja. Hoppa ner, det är två personer där nere. Det är fler här bakom. Det kommer folk här vid mig. Gas trap deployed. Gas trap deployed. Attention. Punching a tunnel. Ja, du är på insidan. Det är en telefon. Det är en telefon. Jag missar allt. Det kommer nej. Det var ett annat lag. Det andra laget kommer också. Akta. Kommer andra lag. Här uppe. Need to recharge my shields. Alltså jag kan inte träffa mig i detta. Need to recharge my shield. Det är inte så mycket fel. Det var... jag har så många chanser att skjuta huvudet så jag kommer missa. Han var inte själv, var han inte för det. Han har polare någonstans. Vad är ni då? Vi ser på en sån portal då. Har du något vettigt sikte eller? Nej. Där han inte. Han har extended light heavy med gun. De är där borta i husen tror jag. Visst är det. Recharging shield. Recharging shields. Han är med. Ner och uppe. Uppe. Oscar Mike, I'm spotted. Give me a sec. Recharging shield. I'm taking shots. Reloading. I downed it. Recharging my shields. Den andra är... Här är ett annat. Han död. Någon för det här. Här är någon klart vid stenen. Två lag. Jag gick in i sin Wraith. Wraith är ett hål lite där. Ja, det är det här. Okej, det är ju livet hål i det. Fan, inte Wraith har varit på väg. En jävel klättrar upp redan. En här. Högst, jag måste heala. En är lite rätt. Han är låget. Vi är jättelåget. Det är min ult. Jag ser ingenting. Någon dog. No, en är inne i just dig. Gås bakom dig. Nej, nej. Jag kan inte se honom. Kan han den sista eller? Jag vet inte, tror jag. Han är med mig, han är i vattnet. Jag hör han i vattnet. Jag kan tyvärr inte se honom på röken. Jag är right out. Show me what the hell. Jag är så rätt där. Jag kan inte sikta på nära håll. Ja, vi hade här inte du lagt till båten så hade du chokat så där game. Jag räddade liv. Fan vad dålig pass jag var på. Den här gubben är rätt bra när man får in röken på honom.